Att bära ut tidningar på natten är ett ensamt jobb som innebär en hel del risker. Efter krav från Arbetsmiljöverket ska nu 250 tidningsbud i Norrbotten utrustas med GPS. Tanken är att ett automatiskt larm ska nå nattchefen ifall tidningsbudet råkar ut för en olycka eller ett överfall. Till exempel om du kör av vägen, krockar med ett älg eller någonting sådant, så kan det bli så att du inte är förmögen själv att larma. Då har vi ett stilleståndslarm i de här, så att blir själva GPS-mottagaren stillastående i 5 minuter eller mer, då går det ett automatlarm. Jag har provat systemet nu i snart en vecka och det har funkat rätt så smärtfritt för mig. Ja, vi upplever det som en ganska optimal säkerhetsåtgärd för ett ensamarbete, för det är det handlar om att vara tidningsdistributör. Jag tycker väl att det är bra. Det är ju en extra säkerhet man har som tidningsbud. Det är mycket som kan hända på natten. Om larmet går hos nattchefen ringer den upp tidningsbudet. Får chefen då inget svar går larmet till SOS med exakta positioner på var tidningsbudet befinner sig. Vi har ju skrivit på ett avtal med Transport då, om att vi inte använder det här i någon tidsstudiesyfte och så vidare. Tror du det finns risk för att man känner sig övervakad? Nej, det tror jag väl egentligen inte. Jag har fått garantier på att det kommer att användas på ett förnuftigt sätt. Så ja, jag litar på det.